Dessa larver från den svarta soldatflugan är av otänkbart värde. Cirka 400 000 larver kan hållas på 7,5 kvadratmeter. De växer snabbt, tar sin näring från avfallsmaterial och när de väl har skördats och torkats innehåller den torra massan 35% fett och 40% protein. En klart lovande bas för djurfoder. Redan 2006 grundade två bröder företaget Hermetia i Tyskland för att producera proteinrikt animaliskt foder från insekter. Men det tog 10 år innan de hittade den första investeraren. Problemet var bristen på kunskap, teknik och regelverk. Därför blev företagarna själva experter på området och knöt kontakt med olika forskningsinstitut och universitet samt fick slutligen lämna in flera ansökningar för att få godkännande för försäljning och distribution av sina produkter. 2011 bekräftade forskningsresultat de positiva effekterna av insektsmat för hudproblem hos hundar. Tillsammans med FAO-rapporten Food and Agricultural Organization 2013 om insekter som livsmedel utlöste detta en förändring av kundernas uppfattning. Idag är Hermetia den ledande insektsproducenten i Tyskland och sysselsätter 50 forskare, ingenjörer och utbildade anställda. Ryktet föregår dem och många internationella forskare besöker företaget för att dra nytta av deras erfarenhet. Deras innovativa produkt är för närvarande godkänd som hund- och fiskfoder. I framtiden kan det också användas inom lantbruket för djurhållning och därmed ersätta fiskmjöl och sojaprodukter och följaktligen indirekt motverka avskogning samt minska koldioxidutsläppen. Det finns mer än 2 miljoner olika insekter världen över. Potentialen för denna i den närmaste orörda råvaran är enorm. Thank you.